Hej allihop! Stort tack för nomineringen och möjlighet att få presentera här för er idag. Mohammed Al-Abbasi heter jag och jag är en medgrundare till Greenlink. Ett stort problem för energikonsumenter idag är den komplexa elfakturan som man får hem en gång i månaden. Den är väldigt svårbegriplig och man får ingen information tiden däremellan. Och samtidigt har det vuxit fram en stor skara moderna energikonsumenter som vill ha solpaneler på sitt tak, som kör elbil och som blir allt mer intresserade av energieffektivisering i hemmet. Den här målgruppen behöver dock betydligt mer information om sin energianvändning än vad de får från sin elfaktura idag. Så vi på Greenly har tagit fram ett system som automatiskt och trådlöst kan koppla upp kunders elanvändningsdata och analysera den i vår mobilapplikation. Idag kan vilken svensk hushåll som helst kostnadsfritt koppla upp sin elanvändningsdata i Greenly genom att bara ange sitt personnummer. Och vi vägleder därefter användare till ett mer hållbart energibeteende och investeringar i klimatsmarta lösningar. Sedan lanseringen förra året har vi nått över 22 000 hushåll som använder vår tjänst och beräknar att nå över 40 000 till slutet av det här året. Vi har kunnat påvisa en genomsnittlig energieffektiviseringsgrad på cirka 6% som tack vare vår stora skalbarhet medför oerhört intressanta positiva påverkningar på det svenska energisystemet. Vi har kunnat tillsammans med våra användare bygga upp ett stort community av energikonsumenter. Och vi är på god väg att bli det största nordiska nätverket för hållbar energi och energieffektivisering. Till nästa år planerar vi att lansera vår lösning till flera andra länder och därmed kunna sätta tillbaka makten i energikonsumenternas händer. Stort tack för mig!